allesammans, hjärtligt välkommen just nu bara till en helt ny underbar skön video här på YouTube-kanalen. Kribbarna Kräftans fina YouTube-kanal. Det har äntligen hänt. Mannen, myten, legenden har äntligen trampat över the final stage. Carl Fredrik Alexander Rask har gjort det. Nu har han stora problem. Hans familj är ganska annorlunda. Kan ni tänka er 30-40 gamar som bara svävar över ett kadaver? Det är hela familjen som väntar på ett gigantiskt arv. Människor som inte vill göra någonting. Han har äntligen gått ut på sin YouTube-kanal och gjort det övertrampet som jag verkligen har väntat på. När han har gjort det här övertrampet som jag har väntat på, då är jag där och hugger som en jävla slirig kobra. Men den annan femma. Jag vill bara säga, hoppas du har en toppen dag. Hoppas du mår bra, för idag ska vi verkligen gå igenom någonting som är väldigt, väldigt viktigt. Vi har problem med det svenska samhället. Och just nu är det reklamationsrebellen som har uppenbarligen har gigantiska problem. Så jag vill bara säga det här, innan vi går vidare med dagens video, tryck gärna tummen upp, lägg en fet kommentar, så kommer jag dyka upp i en varulvsdräkt. Och den här dräkten är väldigt, väldigt speciell. Den är liksom customized för att just passa mig. Och jag vill bara säga att varje kväll vid 21.00 så befinner jag mig på Twitch. På Twitch heter jag Real Krippa. Vi spelar på casino. Vi snackar skit och vi kör även lite smått gott Counter-Strike. Så, hej ho! Let's go! Helena flyger ut den här paddan som har hoppat runt i hela köket. Det här är ju helt sjukt. Hur kan det här ha missats? Den här kvinnan har alltså köpt någon typ av sallad eller babyspenat i färdig påse och häller ut det i sitt durkslag och ska skölja av det. Och så kommer det ut en padda. Men vad fan, kommer ut en padda, men den har skrivit med stora bokstäver, nu var det för sig stora, det var ju bara ett stort G då, men giftig groda, det är ganska sjukt, men nu tror jag att den här grodan har ju hon planterat dit innan, det är ju inte så att det dyker upp världens jävla frog när man öppnar upp en påse med babyspenat, det är helt sjukt att köpa en klase bananer nästa gång, så har jag 6-7 stora jävla giftspindlar från Centralamerika som glider omkring i kylskåpet, det är inte skitkul, man är lite smått bakis då, slänger upp kylen, ska dricka 2 klunkar mjölk, möts av en stor jävla tarantella med en cigg i käften, han bara, kan du slå igen, jag vill ha mörkt, man bara, nej, jag vet, det kanske inte är skitkul, men saken är så här att vänder man upp och ner på ett vattenglas, vad händer då? Ja, ingenting om det är tomt, men jävligt blott om det är fullt. Och det här ser ut som en sån pilgiftsgroda. Nej! Som är lite... Vänta, det heter pilgrims, inte pilgiftgroda. Vad tror du att det är? Ett gäng infödningar står och dansar hula hula på någon jävla strand. Dyker upp en stor jävla groda med en pilbåge. Va? Vänta lite, det ringer Säpo. Fuck också, jag kopplar vidare. Pappa, du får ta Säpo igen. Jag är skittrött på dem. Och de har jagat mig 60 decennier nu. Nu räcker det. Farlig om det kommer ifrån de länderna. Sådana här knallgrön pilgiftsgroda. De här har man ju talat så att urbefolkningen liksom smetar pirarna på. Så skjuter de på djur och så liksom faller djuren bara ihop. Tänk... Den här killen har kollat jävligt mycket på King Kong, kan jag säga. Han tror att det dyker förbi en stor jävla mygga, hugger någon i nacken och sen så blir man förvandlad till Spider-Man, Peter Parker och kräller under ett bord. Den här mannen är så, alltså saken är så här, jag har så jävla svårt att sätta mig in i hans alltså livssituation. Antingen så är allting fake eller så är han så in i helvetes nål så är det ju runt i benmärgen bara att titta på hon. Jag vet inte vart vi är någonstans. Tänk om hon råkar nudda den här, eller ännu värre, den har jobbat runt i hela köket nu enligt henne. Och då är det ju gift i hela köket. Hon behöver ju få ut någon typ av sanering. Nej, gift i hela köket. Hoppat omkring. Han har varit lite stora rummet och tryckt på tvn på Netflix och grejer omkring. Saken är så här att när han reagerar så är jag så jävla trött på den där jävla borstbindarhörluren som sitter och hänger med. Man kan tro att det är ett stort jävla draperi. Fan heter det sträng? Nej, det heter för fan inte sträng. Det är för ett snöre. Företag eller liksom plasta in hela köket så att de kan få bort det här giftet, för det här kan ju spridas inte bara till henne men säkert om hon har barn eller andra som besöker, och i värsta fall så tar sig grodan ut i samhället, och jag vet inte, det här kanske är någon typ av invasiv art som invasiv art, grodan tar sig ut i samhället. Det hade i och för sig varit fantastiskt med tanke på att Rasks följarbas är ju vid Arbetsförmedlingen, och kommer en stor jävla pilgrimsgiftsgroda gående, var kommer du ifrån då? Babyspenat. Nej, fan, jag älskar den här snubben ändå. Han är jävligt skön. Ja, det beror på om man jämför. Föröka sig så att det blir fler sådana här pidgiftsgrodor som inte det svenska samhället klarar av. Så väldigt allvarligt. Självklart måste reklameras. Men frågan är också, ska man liksom ringa giftinformationscentralen? Eller... Men vad fan, ska du ringa giftinformationscentralen och säga så här, ja, tja, som fan. Ja, vem är det? Ja, det är jag, Tony från reklamationsrebellen. Ja, vad vill du då? Ja, det är så här, fan, dök upp världens jävla gröna giftgroda då. Jag tänkte kolla om ni
Man kunde komma och hämta den ganska snabbt då. Jaha, vad fan är det för fel på grodan menar du? Ja, men den är ju skitgiftig. Tänk om den tar sig ut i samhället och äter upp allting som existerar. Och slår ut varenda jävla databas och alla banker och allting bara kortslut. Helt plötsligt står vi där. Och människor idag vill ju inte använda kontanter förutom oss smarta människor då, som använder kontanter hela tiden. Men gummisnodd runt, men det kan vi ta en annan video. Men det är så här att, kan vi göra något åt det? Ja, för fan. Ring Tommy Barberare. Vem fan är Tommy Barberare? Ja, men hör du dåligt Tommy Barberare. Ja, du menar han som klipper folk. Man bara, nej, han som sandar när folk halkar utomhus. Man bara, alltså, du vet, kopplingen i min hjärna ibland, den är så fruktansvärt dålig så att jag vet inte vart jag ska ta vägen. Det är därför jag ibland, när jag läser mina kommentarer, så sitter jag liksom så här, vad fan ska jag svara? Och ibland blir det liksom bara ett enkelt svar, broke. Livsmedelsverket eller polisen eller jourhavande veterinär, hur ska man få bort det här från samhället? Varför ska du ringa jourhavande veterinär? Jag hoppas verkligen att hon har reklamerat det här. Jag ska försöka få tag på henne, Umeåbon här. Via den här tidningen och se... Ah, vänta, jag ska kolla. Ta in den där jävla grodan nu. Vi ska reklamera frågan. Det är jag Tommy Barberare. Nu är det så här giftet drar grodan. Allvarligt då. Jag kan säga så här. Vem fan ringer jourhavande? Om ni glider och kickar groda i ett kör. Man kan hjälpa en att reklamera det här och få bukt på det här problemet. För de här kvalitetsproblemen, det kan man inte ha när man gör färdig sallad i sådana här salladspåsar. Nej, det har varit jävligt konstigt. Står på förpackningen att de inte ska användas i, alltså det vill säga örat då, om man har toppproblem igen. Han sitter, nu har han bytt öra, nu hänger den där jävla sladden på andra sidan. Och Adidas jacka då, håll i källarförråden, den här snubben knäcker lås. För ett tag sedan, då fick jag en sån här babytops utan bomull. Jag har ju känsliga öron så att jag har babytops med en sån här klump av bomull på så att man inte ska peta in för långt. Och det var en som var... Jag har känsliga öron. Det kan bero på att du inte har gjort i ordning den där jävla, vad heter sladden som glider ut i ena örat. Den är precis jävla skitig med tanke på att den aldrig är i örat och konstant utanför. Sen när du väl pluggar i den så är det väl fler bakterier än vad det är på ett gammalt jävla köket från Sovjetunionen. Helt utan bomull. Det var bara en vassa pinnkanter som jag stoppade in i örat. Jag höll säkert på att ta hål på liksom, trumhinnan eller förstöra hörselgången. Och när jag reklamerade det, då fick jag ersättning 23 kronor, men jag fick inget svar på... Nej, det sjukaste jag hört, ersättning på 23 spänn. Vad fan är det som händer, någon som slår upp en dörr? Nej, det var vi. Ja, det? Ja, det var det. Ska ni gå runt här? Nej, det var okej, och jävla rädd jag vart. Det var Linnea och Chloe som slår upp en dörr. De har ju någon jävla get ready with me där inne. Det vill säga, man sminkar och gör ordning. Sen så kommer man absolut inte kunna se ut som en pilgiftsgroda sen. Det är så här att i den här familjen jobbar vi sliter. 9 to 5, red and land, one feeling, get with 9 to 5. Vad som hade hänt eller vad de skulle förbättra för att det skulle liksom inte hända igen. Och nu har det hänt igen. Ja, det hände igen en gång till att jag fick en tops nu som var helt utan bomull på ena änden. Vem fan bryr sig om man har fått en tops utan bomull på ena änden? Det är väl bara kasta topsen och gå vidare. Den där jäveln biter på naglarna, det gör inte jag. Jag ser ut som en väldigt så raptor på mina naglar. Han är så jävla irriterad nu den här mannen. Nej, det går inte längre fan. Ja, vi har fattat reklamationsrebellen. Du behöver inte vända upp och ner på hela jävla byttan. Vi ser att det är sjukt mycket babytops. Vad försöker du leta efter att det finns en korkskruv i botten eller? Bevis på att jag inte har tagit bort bomullen själv. Ja, vilket bra bevis det här var. Och nej, han har blivit biten av den där grodan i fingret där. Han har fått världens jävla bett. Och han tar in den va. Den sitter jättehårt och ser helt annat ut om jag gör det. Aha, okej. Okay. Ja, det ser ut som en sån här jävla figur från Trolls. Se skillnaden. Och den här gången så var jag mer förberedd. Va? Jag har börjat kontrollera mina tops mycket bättre innan jag stoppade in i mörat. Så jag är rädd att det ska hända någonting där inne. Och... Ja, det förstår jag då. Med tanke på att du verkar så jävla genialisk och sen att du har gått KTH Chalmers. Du har en sjuk utbildning. Du har liksom hjälpt djur över hela världen. Du har galen veterinärkunskap. Du kan operera utan skyddsmask och plasthandskar. Du vet hur man använder en kirurgkniv. Du är väldigt säker på just i de här snitten. Du kan hantera liksom en skalpell. Och du är jätteduktig på att röntga. Du vet exakt hur man gör för att få det mesta valutan producerat.
introducerat för att kunna trycka ut pengar. Och du vet hur man fejkar saker och ting. Jag vet att du älskar restaurangmat. Jag vet att du kommer kunna få ut restaurangmaten innan de ens har börjat den i köket, för att du är så in i helvete allmänbildad. Vi kan det här, reklamationsrebellen. Vi vet att du är ett monster av dess like. Och du är en fantastisk individ. Så min fråga till dig är nu: har du lust att göra ett sjukt samarbete med mig? Nu kommer jag att reklamera det en gång till. Ja, och nu kommer jag att kräva ett skriftligt svar ifrån Axfood. För att de svarade inte ens förra gången. De bara skickade en värdecheck på 23 kronor. De kan inte fortsätta hålla på och skicka. Nej, men jag känner liksom så här, Axfood, de är inget stort företag. Och liksom, de har ju liksom ingen så här Sean Angels bakom sig. Men liksom, då känner man så här, har de skickat ut 23 spänn till en idiot, så känner jag liksom så här att de är nog speciellt sugna på att svara. Så att då känner de så här, han får väl nöja sig med en värdecheck på 23 kronor. Gud, dåliga tops, trasiga tops som liksom är utan bomull. Speciellt inte om det är babytops. Babytopsen har ju de som har känsliga öron eller bebisar där man inte ska peta in den för långt. Det är extra nog. Varför ska du hålla på med babytops på en bebis? Bebis. Det är att det finns bomull på. Så dåligt då av Axfood. Ja, nu har de chans till bättring. Ja, hör ni det, Axfood? Nu är det så här, reklamationsrebellen går ut och trycker ner foten. Så det som kommer hända nu är att ni har chans till förbättring. Så se till att ta den chansen nu. Men det här vill jag säga tusen tack för att ni kollade på dagens video. Tryck gärna tummen upp. Lägg en fet kommentar. Så kommer även jag dyka upp som en jävla pilgrimsgroda. Nu ska jag ta en banan. Hej, let's go.